älsklingar och välkommen till en ny video. Idag tänkte jag att vi skulle köra en liten frågevlogg. Det är på tiden. Och jag ska fixa mig lite för att jag ska ut i pappas land och spela in ett så roligt samarbete som ni ska vara med på. Så jag ska bara fixa mig lite grann. Men innan jag sminkar mig helt, jag vet inte om ni ser någon skillnad på mig, men blåmärkena säger ju sitt. Igår så tog jag ut mina fillers i läpparna. Alltså man ser ju, de är mindre, men jag tycker typ inte att det är så stor skillnad. Och då känns det som att jag hade ju faktiskt inte så himla mycket i dem. Men det känns så konstigt. Och de här blåmärkena är inte det finaste. Men ja, förhoppningsvis går de att sminka över lite. Och så vill jag ju verkligen overlina läpparna lite. Så att för nu känner jag liksom att jag inte har några läppar kvar. Ja, herregud hörni. Jag kände att det liksom, it was time for att ta ut det där. Det var liksom väldigt, väldigt länge sedan jag la i. Jag kände att det var, jag har som sagt inte fyllt läpparna på jättelänge. Alltså flera år. Men det är så sjukt att det är ju verkligen kvar i kroppen. Så här har ni mina naturliga lips. Ja, jag ska inte lägga så mycket fokus på det. Jag ska fixa mig lite. Och sen börjar vi med lite frågor och åker ut i pappas land. Okej, hon är på väg. Och jag har med mig hela samarbetet som ska ut till pappa. Och jag ska sätta mig på bussen, byta till tåg, åka till mamma ute på Lidingö för att låna hennes bil. Och sen ska vi ta till pappa i Norrtälje. Plocka med sig lite sallad från Bröd och Salt till lunch. Leave me on red big, but I still get the message. Just in your time, girl, and I get it, I get it, I get it. Counting in days, how many days till I can see you again. Oh hey, na, hon gillar inte dig. We made it! Och det är den stugan som jag tänker att vi ska börja vårt projekt med. Okej, jag ska nämligen göra en liten makeover på stugan här. För jag har ju som ni vet samarbetet tillsammans med Desenio som har alltså de finaste printsen. Alltså ni vet ju, jag har ju liksom så mycket av deras prints och tavlor och sånt hemma. Så nu tänker jag att vad passar inte bättre än att jag även får liksom göra lite fint här i pappas stuga också. Så att den här delen är samarbete med Desenio och min kod Josefin Svanberg ger er 45% rabatt på posters, 20% på canvas-tavlor. Jag har ju till exempel den här som är en canvas-tavla som är så fin. Och sen 10% på ramar. Och rabattkoden gäller ju tyvärr inte på personliga posters. Men det är ett tips om ni är inne där också att göra er personliga poster. För att alltså jag är så stolt. Men jag har ju liksom en egen sida på Desenios hemsida. Så att jag har liksom så här selected by Josefin Svanberg. Där jag har fått välja ut alla mina favoriter. Och jag är så stolt över det här samarbetet. För att alltså jag älskar Desenios prints, ramar, alltså det är så bra kvalitet. De har alltid så mycket snygga nya prints. Så fort jag går in på deras hemsida så bara där har vi hittat lite nya favoriter. Men det jag älskar är också att det är så himla enkelt sätt att liva upp hemma med. Att bara byta printen. Det gör jag väldigt ofta i köket. Så att jag kör liksom säsongsbaserat. Så att under hösten så kör man lite med höstiga prints. Under julen så kan man ha julmotiv. Så blir det liksom som att man julpyntar med printsen. Ja, hörni, jag tänker att vi ska köra igång på en gång. Men spana in Desenio. Nu ska jag visa upp allt jag har beställt. Och sen Josefin Svanberg är min rabattkod för 45% rabatt på posters. Alltså det är så sjukt bra. 20% på canvas och 10% på ramar. Rabattkoden gäller till 31 augusti. So now you know. Så här är det. Pappa bor ju, eller har ju flyttat till Kambodja. Så han bor ju typ mesta delen av tiden där. Så att nu när han kom och hälsade på i somras så var han så här: hörni, ni är ju typ aldrig här på landet. Så att jag funderar på om jag ska sälja det.
Och jag bara, alltså både jag och mina syskon bara, va? Men gud vad tråkigt, alltså kan inte vi... Kan du inte... Måste du sälja det? Eller vi var ju så här, om du vill så är det klart att få göra det. Men fan, anledningen till varför vi inte är här är ju för att vi inte... Alltså vi skulle behöva rusta upp det. Man skulle behöva göra lite renovering och sånt där. Och då var han så här... Men om det är så att ni vill ha kvar det och att ni liksom kan tänka er vara här oftare och liksom underhålla mer, ta hand om det, då är jag jättepå. Då kan vi köra en liten renovering och så blir jag jätteglad för att ni liksom vill vara här och ta hand om det. Så att alltså, vi blev så glada så att nu kommer vi liksom på sikt här göra det lite nice och rusta upp det. Och jag är så sjukt taggad för att det har så mycket potential. Det behöver bara rustas upp lite. Så att det första vi ska göra nu är en liten mini makeover med hjälp av Prins från Desenio. Men sen kommer vi alltså, jag tänker att det här kommer säkert bli en liten serie för ni kommer ju få hänga med då när vi typ renoverar kök och alltså det är väl egentligen det som är mest prio. Ja. Se vad vi mer kan fixa, vi behöver måla om och allt sånt där. Men nu till prinsen då. Så att jag har beställt den här. Jag tänker att jag vill köra lite så här blått tema här inne. För jag tycker att det är så fint på landställen. Den här är så fin. Vive les vacances. Ni vet hur mycket jag älskar Frankrike. Det var skräll att det blev något på franska. Den här tyckte jag var så fin. Känns också lite lantlig men också så fin att ha alltså hemma typ i kök framförallt. Och sen den här så fin linograv. Nej men varför försöker läsa allting på franska nu va? Det är linogravur. Nej det är typ franska. Musée des Arts Graphique. Jättefin, jag älskade att det är liksom snäckor. Det känns också väldigt fint att ha här på landet. Och sen den sista jag valde också lite kökstema. Le citron. Skräll att alla blev franskt tema i princip. Och sen har vi såklart ramar till allt. Men det roligaste är att alltså, Desenio har ju också börjat med inte bara print och canvas och tavlor och sånt. Utan de har ju börjat med en hemmakategori. Och jag skrek när jag gick in på den hemsidan, eller på den fliken. För att jag bara, gud vilka fina grejer. Så att jag ska visa vad jag har beställt. Den här beställde jag för ett litet tag sedan. Men jag tänker att den blir perfekt att ha med. Eller alltså den tog jag med nu. För jag tänker att den blir perfekt att ha här på landet. Också så fint med lite blå. Jag ska se hur allt ska gå ihop. Det är lite svårt när man beställer hemifrån. Och sen kommer den hit och bara, ja, då ska vi se hur det här blir. Men sen har jag också den här. Som jag hade hemma. Som inte hade en bra, herregud. Som inte hade en bra spot hemma. Så den tog jag också med för jag tänker att den också blir mycket finare här på landet. Den känns väldigt liksom harmonisk. Den känns väldigt sovrum. Jag satt i prinsen och det som är så kul med Desenios prins är ju att majoriteten av deras konst är ju skapade av deras egna konstnärer i Stockholm Art Gallery. Och de gör det så bra, det är helt sjukt fina prins. I love them. Jag vet inte riktigt vart vi ska ha vad. Jag tror att den här ska få hänga där. Och utöver, alltså jag sa att jag skulle ha lite blått tema här. Så att jag tog faktiskt med mig lite porslin som jag hade hemma. Typ det här fina från Rörstrand. Och den här fick jag av mamma. Nu precis, jag bara, men gud. Jag har ju tårtfat hemma så då kan vi ta med till landet. Så kör vi lite blått tema. Och jag sa ju att Desenio har ju fått in en home-kategori. Och de har så fina grejer. Kolla på de här brickorna. Det är det här William Morris printet som typ finns på massa tavlor. Så att man kan liksom matcha tavlor med bricka. Så att jag körde på den här, kändes väldigt fin och lantlig. Och den här alltså, vill jag nästan stå med hem. För att den här känns ju typ perfekt för mina snacksbrickor. Ni som kollar på min TikTok. Men hur fina. Och sen beställde jag också kuddar som matchar det här. I lite liknande print. Och jag tycker att jag kan klippa in en bild på det. För de hade lite längre leveranstid. För de görs liksom på beställning. Så att jag får ju visa dem sen när jag väl får hem dem. Men så fina, jag är så alltså det kommer bli så fint. Det kommer bli fint. Jag är så taggad. Nu filmar vi lite före
Och sen börjar vi sätta upp lite tavlor. Okej, det här är köket före. Tänk att jag filmar en liten före, efter jag städat och efter att jag satt upp tavlor. Okej, så här ser det ut städat. Nu är det dags att börja pynta lite. Alltså vi vet ju inte om vi ska ha den där möbeln där heller. Det blir nog lite cramped, men det får vara där så länge. Jag kan visa hur det ser ut här inne också. Och det här blir liksom ett annat projekt att ta tag i. Alltså för det första så, förlåt pappa, men nu kommer äntligen de här mattorna ryka nu då, när vi får vara med och säga till. Och kommer se ut lite mer så här. Här liksom är mattan jag tog med mig. Här är mattorna pappa tog med sig. Så att ja. Men jag ska se om vi ska köra någon av tavlorna här inne. Ja, vi får se vad vi gör. Alltså inte tokigt att ha den på den här möbeln. Men jag tror att vi kanske ändå vill köra den där. Eller vad säger ni? Jag har inte ens börjat med att svara på frågorna heller. Första frågan som jag fick är: var ser du dig själv om 10 år? Och jag älskar såna här frågor, typ vad folk har liksom för framtidsplaner. Jag har ju alltid drömt om att gifta mig. Nu är man ju gift, så att nu är liksom nästa steg. Jag har ju alltid drömt om att skaffa familj. Så att jag vill ju verkligen ha barn nu. Det är så kul att så här, jag har ju verkligen varit så här: gud jag är inte redo. Och sen nu när man vill så bara går det inte. Och det är liksom allt. Man bara, kan det bara gå nu? Nu vill jag ha barn. Alltså jag vill inte vara gravid, jag vill bara ha barn nu. Är det så mycket begärt, undrar jag. Men om 10 år, då är jag alltså 41. Så vad fasen gör man då? Jag tänker att jag och Jonas förhoppningsvis bor i hus. Vi har våra 2 barn. Alltså det är min dröm. Förhoppningsvis liksom flytta till ett hus där man har vänner som också flyttar till liksom i närområdet. Jag fattar att det är väldigt svårt att dels liksom hitta ett boende i ett område där liksom alla har råd med samma ja. Och att när det kommer till hus så säljs det ju aldrig, med lägenhet är det lite lättare att flytta till liksom samma område för att det finns ju fler boenden att välja mellan. Det är inte så att det jätteofta säljs liksom 2 hus bredvid varandra, men det hade varit drömmen. Att typ min syrra och hennes man skulle flytta till samma område som oss, och att Lojsan och Buster inte flyttar till ett för dyrt område utan att de kanske också bor i liknande område som oss. Det hade varit drömmen, känner jag. Jag och min syster har ju alltid sagt att så här, vi drömmer om att ha garden parties när vi blir äldre. Att kunna så här, bjuda, för att det är liksom vår uppväxt är det mysigaste med att ha trädgård. Grannarna kom över på liksom garden party och alla barn typ lekte på tomten. Alltså så jäkla bra minnen, och det vill jag, sånt liv vill jag ha snart. Men jag tänker mig först få barn och bo i lägenheten, och sen kanske när man får nästa, alltså om man kan få 2, och när man får då syskonet flytta till hus, då tycker jag låter som en bra plan. Vad säger ni om det? Jag håller på att se hur jag ska lägga upp det med pyntet här. För att tavlorna känns bra nu, men jag vet liksom inte vilken vas jag ska ha lite sånt. Men medan jag fixar med det så tänker jag att jag kan svara på en till fråga. Och det är vilka mina bästa sommarminnen är. Och förlåt, men jag har gjort så mycket kul den här sommaren. När jag tittar tillbaka på det. Det liksom började med midsommar på min systers land som var helt otroligt. Direkt efter det Lolo B's bröllop som var alltså det sjukaste i Monaco. Och att jag och Jonas stannade kvar sen i Frankrike och Italien. Vi har varit i Spanien. Vi har varit i... vi kom hem under den bästa liksom... Nej, alltså alla minnen. Vi bodde hos mamma ett litet tag. Ute på Lidingö, vilket var så mysigt, jag och Jonas. Vi var på pappas land, eller jag var på pappas land. Sen åkte vi till... Jag kommer inte ihåg ordningen, för att jag har gjort så mycket känns det som. Alex och Johannas land igen, och vi hade massa familjetid. Och de dagarna är så sjukt mysiga, vi lagar så mycket god mat. Sen crashade vi Johanna och Sebbe, och sen nu Johanna och Sebbes bröllop. Jag tror typ att den här sommaren har varit den bästa sommaren ever. Alltså jag är så tacksam för
alla de här minnena. Här i sovrummet så kör vi den här fina. Jag tror att den blir bra och harmonisk här. Okej, där har vi en liten gullig sovrumsstyle. Här kommer resultatet i köket. Här har vi de fina brickorna. Alltså förlåt, men de är ju fin som inredning. Här har vi den fina lilla apelsinerna. Så fina. Och här har vi citronen och snäckorna. Mitt batteri dog såklart på kameran. Så det jag sa var att här är de fina apelsinerna. Och här är de fina lilla citronerna och snäckorna. Alltså jag är så nöjd. Nu ska jag få en liten overview. Glöm för bövelen inte min rabattkod Josefin Svanberg. 45% på prints, 20% på canvas och 10% på ramar. Good morning! Ny dag, jag är tillbaka i stan. Alltså man märker verkligen att det är mer folk i stan igen. Och det gör mig att jag inte vill filma så här på gatan. Men det här är KBT, det här är bra för mig. Man bara, vad gör det om någon tittar och tycker att jag är töntig för att jag filmar? I'm doing it for you guys, okay? Jag är på väg till frissan och det var länge sedan. Jag tror jag typ aldrig haft så här fettigt hår. Så jag skäms för att man får faktiskt inte gå till frissan med så här fettigt hår. De kommer ju liksom... nej, gud jag skäms. Men det kändes så ovärt att tvätta håret igår när man ändå ska till frissan idag. Är ni andra som känner så eller? Alltså jag vet inte om ni ser. Ni bara, vi vill inte se. Ja, vi... får se hur hon reagerar på det. Jag tänker att vi ska svara på en till fråga i alla fall. Det är någon som frågar vad min ring heter. Alltså den. Och vad som är så bra med den. Och jag kör ju verkligen en lång utläggning på typ en kvart i min förra vlogg. Med alltså en recension på ringen. Exakt allt jag tycker är bra med den, allt jag tycker är dåligt med den. Så att gå in i min senaste YouTube så får ni veta mer om vad jag tycker om min Ultrahuman ring. Men den heter Ultrahuman Air. Det finns liksom bara en Ultrahuman ring. Sen fick jag en fråga vad jag gör för att vara så positiv även om man går igenom tuffa saker. Och det är så svårt att svara på. Alltså... surround yourself, gud ska man prata engelska. Det är ett sån här inspirerande klipp när de bara wake up in the morning, surround yourself with people. Nej men på riktigt, var med människor som får dig att må bra. Det känns som att man blir som man umgås. Och är man med positiva människor så kommer man bli positiv. Jag gillar att liksom göra saker som får mig att må bra. Typ ta hand om mig själv. Jonas får pyssla om mig. Och alltså man får tycka synd om sig själv. Alltså jag älskar att gråta. Alltså man bara älskar att gråta, vad krydd. Men jag tycker att det är så skönt när man har gråtit. Alltså det känns som att ofta behöver man bara få cry it out. Tycka synd om sig själv. Vara med människor då som kan ta hand om en. Jag älskar när Jonas tar hand om en. Så man får vara en baby ibland om man mår dåligt. För sen känns det liksom bättre efteråt. Och ät alltså din favoritmat, typ choklad. Ni vet att när man äter kolhydrater så kan det liksom utsöndra, eller det gör att kroppen utsöndrar serotonin och dopamin som är så här lyckohormoner. Så att det är liksom bevisat att man mår bra av det. Sen är ju allt i balans som man alltid måste säga. Men ni fattar vad jag menar, att fasen gör saker som får dig att må bra. Men man får också tycka synd om sig själv och vara nere i en rut liksom. Men sen, alltså det beror på vad man går igenom liksom. Jag försöker boka in roliga saker i livet. För att livet har så mycket kul att ge. Life is good hörni. Och det gäller att njuta av livet. Livet är alldeles för kort för att inte njutas av, brukar jag tänka. Nu är jag på Styleport och vi ska sätta om löshåret. Gud, jag kan inte prata. Och det ska bli så nice. Alltså det finns ingen bättre känsla än när man går härifrån utan löshår. Men kanske bättre efter jag tvättat. Tjena guys, jag är hemma från frissan och jag har fått paket och det här är så spännande. Det är från Aloe. Alltså hur coolt? Det är inte så coolt faktiskt. Jag tycker det är coolt. För att det är liksom ett coolt märke, Aloe.
Det är deras nya sneakers tror jag, för de skrev till mig på Instagram och frågade om jag ville ha dem. Oj, vad fina! De ser ju typ ut som Miu Miu sneakersen. Oj, vad trevligt. Kolla, vad... Alltså, dröm. Ja, riktigt nice. Sen så fick jag en fråga också om jag tycker att jag har en rimlig lön för jobbet jag gör. Och det är ju... Jag har ju eget företag och bestämmer ju min egna lön. Så att jag bestämmer ju då den rimliga lönen jag tycker... Eller jag bestämmer ju den lön jag tycker är rimlig. Alltså förstår ni vad jag menar? Det är väldigt trevligt att vara egenföretagare och få bestämma sin egna lön. Alltså det är ju, jag tycker ju att det är det lyxigaste jobbet man kan ha. För att jag tycker att det här är så kul att jag hade ju gjort det här alltså gratis i princip. Alltså klart att jag inte hade hållit på lika mycket som man gör. Men alltså mycket av det här jag gör gjorde jag ju redan gratis innan. För att jag tyckte att det var så kul med att liksom fota och allt sånt där. Sen så hade man inte stått och liksom spelat in samarbeten och allt sånt där. Så att det är ena aspekten, ja, jag tycker att det eller vad säger jag, nej. För att jag tycker att det är helt sjukt att jag hade typ liksom kunnat göra det här gratis i princip. Men å andra sidan så kan jag också tycka att det är rimligt för att alltså inte liksom specifikt för mig nu, men bara generellt liksom marknadsföring. För att med tanke på hur mycket företag betalar för marknadsföring typ bara när de ska synas i tv eller på planscher på liksom i tunnelbanan, allt sånt, alltså det är jättedyrt med marknadsföring. Så att man betalar en influencer som då står för hela paketet, att man får dels att man får exakt statistik på liksom vilka följare man har och liksom vilken målgrupp marknadsföringen kommer nås ut till, men också att man behöver inte betala för modell, sminkös, AD, copywriter, alltså du vet, allt det här gör ju liksom influencern, så att på det sättet så tycker jag ju att det är rimligt. Men jag förstår ju att så här, alltså jag tycker att det är som sagt världens lyxigaste jobb. Jag tycker det är helt sjukt att man tjänar bra pengar på det man gör, för att det är så kul att jag hade gjort det gratis. Fattar ni vad jag menar? Sen så vet jag ju att alltså det är ju inte, man blir otroligt trött på sig själv att bara, men det kanske även så här programledare och sånt också gör, att man blir liksom trött på, men nu samtidigt, nej men det är väl lite liknande tänker jag. Ja, jag vet inte, gud, vad ska börja jämföra sig med att man är en programledare, det är absolut inte det jag menar. Ni fattar vad jag menar. Rolig fråga, jag vet inte om den menar, om den tycker att jag har valt en rimlig lön till mig själv, men jag antar att den menar generellt liksom att om jag tycker det är rimligt att influencers tjänar det de gör. Och det är väl både jag och ni. Jobbat undan hela dagen och nu blir det Foodora, och tyvärr vi brukar alltid beställa från Babel Deli som är den bästa mässen. Men nu beställer vi från Pasha Deli. Inte riktigt lika bra, men alltså libanesiskt är alltid så gott. Mums. Men som sagt, inte som Babel Deli. Man fick inget tabbouleh heller. Alltså det var riktigt dåligt. Men som sagt, vi älskar libanesiskt. Vi är verkligen besatta av det just nu. Nu ligger vi här i soffan. Jag tänkte att jag skulle svara på en till fråga. Saker du ser fram emot i höst. Alltså, jag har typ inte så mycket planer till hösten, vilket känns ganska skönt. Men jag vet att det kommer vara full rulle, så att jag försöker bara vila upp mig nu sista veckorna innan liksom hösten drar igång på riktigt. Men om man liksom vill peppa igång inför hösten så tycker jag ju att man ska se fram emot typ höstmode. Alltså jag är så taggad på det. Det är helt sjukt att man alltid sitter och säger det. Man längtar till sommaren så länge, och när man har haft ett litet tag så bara, höstmode hörni. Vi har ju inte ens bra höst i Sverige. Det är liksom några få dagar av det här krispiga. Men de ska vi ta vara på. Och typ så här romantisera. Alltså jag längtar efter att så här tända ljus. Ja, ni vet, allt sånt där. Så att jag ser typ fram emot allting. Jag fyller år på hösten. Det är alltid kul. Ja, inget specifikt som jag ser fram emot. Jag vill verkligen försöka få till... Jag och Klara ska förmodligen till Frankrike. Det är jag jättetaggad på. Och sen så ska jag förmodligen få till att ta med Lojsan till Paris. Det var ju min första present till henne. Så att jag har ändå lite resor och sånt att se fram emot. Så att en rolig höst kommer det nog bli garanterat. För att
Det blir alltid. Ner på dekolletaget är viktigt. Kvällshudvårdsrutinen är gjord och jag tänker att vi svarar på en sista fråga innan jag går och lägger mig. Och det är vad jag hade velat jobba som om jag inte jobbade med det jag gör. Och det självklara svaret är väl egentligen det jag jobbade med innan. För nu vet jag att jag jobbade med rekrytering och employer branding. Jag känner dock att alltså så här, just rekrytering, eller så här, jag jobbade ju med det så himla länge så att jag blev lite trött på det på slutet. Alltså egentligen mitt liksom drömjobb sen jag var liten har ju typ egentligen varit, alltså om man får drömma stort, programledare. Så det hade jag ju velat jobba med, men det, alltså jag förstår ju att det kanske hade varit svårt. Så att om jag liksom ska välja något realistiskt så är det ju typ någonting med typ employer branding eller kanske jobba med casting. Alltså kul, för det blir som rekrytering fast inom liksom tv-branschen, typ till reality. Hade varit kul, för jag älskar ju reality. Hade varit kul att liksom få välja ut. Ibland när man kollar på ja men typ Paradise Hotel och sånt, så tänker man ju så här att man hade typ kunnat välja ut bättre personer. Sen fattar jag att det är skitsvårt. Men det hade varit jättekul. Ja, alltså jag älskar allt i den här branschen. Så kanske jobbat med liksom influencer marketing fast på andra sidan. Ja, skitsvårt. Men som sagt, antingen alltså realistiskt om jag skulle liksom försöka hitta någonting jag skulle kunna få. Då är det ju rekrytering och employer branding, eftersom det är det jag liksom har jobbat med innan. Men om man ska drömma stort så är det typ programledare eller casting eller något sånt där. Hörni, I love you guys. Vi ses igen nästa vecka. Och nu peppar vi igång inför hösten. Glöm inte min rabattkod hos Desenio. Och vi ses nästa vecka.